Ja, då står jag här i en Luang Tavar och ska precis ut och leta Guest House. Kocken sitter här borta och sen Filsner. Och så här ser det ut. Här är själva huvudgatan då. Så där ungefär ser det ut, ja. Och det är så lite folk. Och nu ska vi se om jag hittar det här guesthouse som Martin och Dickan rekommenderade. Annars får det bli något annat. Vi hörs med en stund.